Hej och hjärtligt välkomna till idag! Idag ska vi fortsätta resan i Wordpress och det vi kommer att kika på idag är lite grann hur Wordpress ser ut under ytan så att säga. Vi kommer att kika på hur koden som utgör Wordpress är uppbyggd och kika lite grann på koden. Vi kommer att titta på kärnan i Wordpress, den här Wordpress-loopen och kika lite grann på olika funktioner som man kan använda för att anropa saker i den här Wordpress-loopen. Kommer att titta på vilka filer som utgör Wordpress på det stora hela och lite grann vad man kan hitta i de här olika filerna. Sen ska vi fortsätta och titta lite grann på hur dokumentationen av Wordpress är uppbyggd. Den hittar vi i Wordpress Codex bland annat. Vi ska kika lite grann på hur Wordpress Codex är utformad. Sen fortsätter vi med att titta på den andra viktiga delen som utgör WordPress. Vi har ju dels filer och sen så har vi dels en massa olika databastabeller. Vi ska titta lite grann på vilka databaser som vi använder oss av i WordPress och vilka databastabeller som utgör WordPress bakom motorhuven så att säga. Efter det ska vi kika lite grann på hur vi kan använda POP med admin i yttersta nödfall för att ställa frågor mot databasen. Och så avrundar vi det hela med att kika lite grann på vad en Custom Post Type är för något och vad taxonomi är för något. Så det är det som vi har att se fram emot idag så vi tar väl och sätter igång direkt.